Nej, och det här var nog ingen blunder heller. Men då blev jag anmäld i efterhand till granskningsnämnden. Jag tror att det var 3 olika anmälningar som kom in. Och det var det löpande genomgående var att jag hade yttrat mig nedlåtande om svenska medborgare i tjänst utomlands. Mot Ravelli. Här springer han fram mot bollen och skjuter där. Och Ravelli... Han är där! Och Sverige är i VM-semifinal! Kommer svenskarna igen. Källström. 92-15 på klockan. Källström ett långt inspel i straffområdet mot Ibrahimovic panna. Och så går bollen för Elm! Så skjuter! I mål! Rasmus Elm gör fullständigt osannolika! 4-4 för Sverige i Berlin mot Tyskland! Svensk fotboll! Största mirakel! Jag bannar med någonsin, Ralf! Det är fullständigt otroligt! 58:e minuten. 0-0 mellan Sverige och Argentina. Och ett svenskt mål skulle ju få en fantastisk betydelse. Anders Svensson eller Henrik Larsson. Larsson fram mot bollen. Han hoppar över. Svensson skjuter istället. Ett bra skott. Och mål! I mål! Anders Svensson gör ett drömmål på Finnsberg. Och Sverige tar ledningen. Med osannolika ett mål mot mål. Och hela svenska laget ligger i detta hög. Det är Svensson och Anders. Avbitar ordinarie spelare allihopa. Och Anders Svensson frälser Sverige. Och tjena allihopa och välkomna till Loungepodden. Super, super kul att ni lyssnar hörni. Ni har väl säkert förstått att det är grymma, fantastiska Lasse Granqvist som är i loungen idag. Stora journalistpriset har han tagit emot. Han har varit med och förändrat sportjournalistiken i Sverige med sitt passionerade och närvarande sätt att porträttera sportevenemang och kommenterande. Är det så att ni inte är sportintresserade alls så vågar jag att lova att ni kommer tycka det här samtalet är intressant ändå. Vi pratar om Lasse Granqvist och hela hans resa från radio till tv. Vi pratar också om hans pappa som gick bort för några år sedan, som såklart var väldigt känslosamt men också intressant på flera olika plan. Lasse är en riktigt inspirerande, klok, erfaren och kunnig person där jag fick sjukt många insikter, nya tankesätt och som sagt blev väldigt, väldigt inspirerad. Så jag är så glad av att jag fick dela det här samtalet tillsammans med honom. Det här spelades in innan coronakrisen, så för er som är helt trötta på det så kan jag glädja er med att det här är helt coronafritt. Hoppas ni tycker om det här lika mycket som jag tyckte om att spela in det. Nu gör vi så att vi kickar igång det här samtalet med fantastiska, grymma Lasse Granqvist. Nu är vi igång, det vet du. Ja, nej, men jag jobbar ju i en bransch där man alltid ska vara medveten om att så fort en mikrofon är i närheten så ska du alltid komma på tanken att det här kan gå ut i en direktsändning någonstans. Och den vetskapen är liksom att när du vet om det så blir du ganska avslappnad inför att möta en mikrofon. För du liksom tänka på att det här kan faktiskt höras någonstans. Ja, jag förstår det. Man har ju sett exempel både internationellt och nationellt på olika skandaler som har kommit ut. Ja, man bör liksom tänka sig för vad man säger då, eller vad jag ska säga. Ja. Så det är liksom en ryggmärgsreaktion över. Så att jag blir aldrig stressad av att se en mikrofon så att säga, eller en kamera eller så. Utan blir du fortfarande nervös någon gång? Vid något tillfälle? Alltså det finns ju olika former av nervositet. Jag tror att den positiva formen av det är ju att öka koncentrationen och att du blir mer skärpt. Och det kan ju vara så om exempelvis om jag ska gå in och möta åhörare som jag har fått uppdraget att hålla ett 30 minuters inledningsanförande innan deras middag startar exempelvis. Mm. Då kan det ju vara en form av nervositet, det är väl det. Den negativa nervositeten, om jag ska säga, det vill säga den som är destruktiv för dig själv, som du mår dåligt utav, den vill jag påstå att den känner jag nog inte så ofta. Jag har varit toastmaster på något bröllop så där. Det kan vara stressande. Mer stressande än nervöst kanske. Men det här sista dagarna inför och det här, därför att det är så extremt hög förväntan på. Ja. På speciellt dig också. Ja, och det är ju liksom, om du har det uppdraget så blir du blir ju den som ska se till att det blir bra. Exakt. Även om det finns artister eller andra och du ska ju överlämna till tal och annat, men du ska ju ändå hålla ihop det, va? Men nervös, nej, det vill jag inte påstå att jag egentligen blir. När var du senast kände att du var lite nervös, alltså sådär obehagligt nervös? Det är nog i samband med någon av de här fåtal gångerna jag har fungerat som toastmaster. Det tycker jag är ett
ett enerverande uppdrag. Ja, jag ska vara det i sommar. Jag har redan lite halvpanik. Sådär. Ja, men grejen är så här, samtidigt som du är den som ska hålla i allt och få det att fungera och flyta, du ska ju se till att det blir så som brudparet vill ha det, så att det blir liksom, om det nu är det, eller, eller jubilaren om det är något annat. Samtidigt som det är huvudfokus, så du behöver ju ha den goda relationen med dem i köket som ska se att maten kommer. Du måste lägga talen i den hyfsade goda ordningen. Du kanske har talat med folk på förhand och fått reda på vad de ungefär ska säga. Kanske är det så pass strikt att de behöver skicka in manus eller åtminstone stolpar. Och samtidigt som folk förväntar sig att du kanske ska vara lite småkul också. Men du ska ju inte ta showen. Det är ju inte din show. Det är ju inte du som ska glänsa, utan du ska ju få andra att vara bra. Det påminner ju om programledarrollen faktiskt när man ska lyfta andra. Har du några fler bra tips för folk där ute som kanske ska vara Toastmaster här nu i sommar? Men alltså, i grunden vill ju folk som kommer på en tillställning som har en toastmaster eller en toastmadam, de är ju i grund och botten positivt inställda. Alltså det är något snittvärde som är rätt högt. Mm. Det är liksom en högtid, det är något positivt, det är kul. Och man går ju dit sen för att liksom ha ett party. Det. Och det är ju, i grund och botten är ju det bara bra. Jag brukar säga till dem som i den branschen jag är i, alltså referenter, kommentatorer, programledare i radio och tv, att den viktigaste delen att tänka på, det är att du ska aldrig vara i centrum. Du ska ha tittaren, eller lyssnaren, eller som man numera säger, användaren, i centrum. Det är det som är det viktiga. Det är aldrig du, det är alltid de som följer dig. Jag hörde dig nästan bli irriterad. Det var inte irriterad, för du verkar vara den trevligaste personen som finns på den här jorden. Men det var någon som frågade dig, jag tror nu för tiden, den eviga frågan, vad händer när allsvenskan går över till en konkurrent från då TV4 och C-more? Ja, den går till Discovery Networks, ja. Precis. Mm. Du fick frågan, hur känns det att sluta kommentera allsvenskan sedan 90-talet? Du började raljera om att journalister som står i vägen och, alltså, för sändningar. Man vill liksom se planen, stå inte framför kameran. Nej. Liksom. Och även att folk, det är som att folk står i vägen för Hamlet. Sorry. Jo, men alltså det som Nu är ju det här en podd med mikrofoner, men jag kommer ändå ställa mig en bit ifrån. Så höjer jag rösten så det funkar. Så här kan du ju se, de som tittar på det här. Men alltså, tänk er dramatiskt skeende på torg här bakom, va? Och då står utrikeskorrespondenten står så här. Här bakom mig på torget är det just nu stor dramatik. Och jag som sitter och följer det, jag tänker så här, ja men flytta på det då. Ja. Kan du tänka dig att gå på Dramaten till exempel, och så kommer teaterchefen ut och säger välkomna till Kungliga Dramatiska teatern. Här bakom mig spelas just nu Hemsöborna. Nej, men är du med på vad jag menar? Ja, jag hänger med. Och då säger man hela tiden, men flytta på det, människa. Och det är det jag menar lite grann, är den bilden tycker jag är ganska bra att ha. Det är samma sak med allsvenskan i fotboll. Vi spelar in den här, vi befinner oss ju på Söder. Jag gick från Mariatorget och till inspelningsplatsen här. Vad tar det? 5-6 minuter? Det räcker inte. 10 stycken Hammarby-emblem jag mötte. Alltså det var mössor, någon kom med träningsoverall, det var Bajen och gick ut med hunden och så vidare. Och jag tror inte någon av dem tänker så här, åh gud, jag måste titta på fotbollsallsvenskan. Där får jag ju Anna Brolin, eller där får jag ju Lasse Granqvist, eller där får... Är du med? Utan man säger ju, jag vill titta på allsvenskan, jag vill se Bajen. Så jag vet inte om jag blir irriterad, men jag tycker det är fascinerande att det kan bli på det viset. Nej, men du blev passionerad. Jag ber lyssnaren om ursäkt för utfallet att lämna mikrofonen. Det är inte så väldigt bra. Det är lugnt. Vet du vad? Det är sånt jag tycker om. Det är så tråkigt att bara sitta och prata i 3 timmar. Ja. För det du menar är att du hjälper till att öka värdet av det som redan är värdefullt för väldigt många att titta liksom, och stå lite åt sidan. Liksom, det är en bra beskrivning. Öka värdet av det redan värdefulla. Det var mycket bra formulerat skulle jag påstå. För det är precis exakt det som är uppgiften egentligen. Den som tittar och följer på det där, för den personen så är det värdefullt på något sätt. Det ska gå bra för Sverige exempelvis i en landskamp, i en turnering, och vi håller tummarna, eller det ska gå bra för mitt lag, eller jag vill följa. Och det finns ett värde i det. Och för en del människor är det ju jätteviktigt. Det kanske är mycket av det som är drivet framåt i vardagen. Och då blir ju värdet ännu högre. Och det är precis exakt att göra det, öka värdet på det ännu mera genom att vara noggrann med det du ser. Och som ett annat tips alltid är, låt aldrig
nu kommer jag säga användaren, för jag har lärt mig att vi ska göra det om tittaren. Jaha, det är så ja, nu för tiden. Det är ingen tv-tittare längre, utan det är en användare. Du sitter med din mobiltelefon eller din surfer. Ja. Men lämna aldrig användaren i ovisshet. Låt aldrig vederbörande inte veta vad som händer. Just det. Ni hör ju, vi kommer komma in på många intressanta grejer här. Och förhoppningsvis så sitter Lasse kvar i soffan några minuter till här. Ja, du får se vad som händer. Får se om man skruttar runt. Ja, det var... Hur ser en dag ut för dig idag? Ja, det beror lite grann. Nu är det ju vinter och då är tiden för november till februari, kan man säga, ganska lugn för min del. Det skruvas på mera när SHL, alltså Svenska Hockeyligan, går in i sin SM-slutspelet. Då blir det väsentligt mycket mera för mig att göra när det gäller jobb. Sen kommer det att växla över till att bli Europamästerskap i fotboll till sommaren. Och då är ju liksom sommaren vikt åt det. Turneringen, EM avgörs 12 juni till 12 juli med 12 eller 13 spelplatser i hela Europa som är inblandat då i den turneringen. Så det blir en del resande säkerligen. Men just för dagen så har jag den här veckan egentligen poddinspelningar. Jag gästar dig nu. Vi deltar också i en egen podd med jämna mellanrum som Tommy Åström sköter, som heter Sporthuset. Och sen är det hundpromenader och hälsa på min mamma i Solna. Hon är nästan 90 år. Och jag har ett par gamla hundar också och underhålla. Och en ny liten valp som kräver mycket mer promenader, och det är bra för mig. Så det är ungefär så att jag har rätt mycket ledig tid i den här snittet som är november till februari, kan man säga. Men sen har jag är också den lyckliga omständigheten att jag har kunnat prioritera min tid annorlunda nu. Jag har ju varit i den här branschen sedan 1988. Och man kan säga att fram till 2015-2016 så var det väl jobb som var väsentligt mycket mer än en ordinarie heltidstjänst, om jag säger så då. Med resor och turneringar och förberedelser och alltihopa det här. Men successivt så kan jag säga att jag trappar ner, så jag ska nog påstå att jag jobbar halvtid idag mer eller mindre. Och den möjligheten har jag, och det är jag väldigt glad över att jag kan komma fram till den lösningen tillsammans med uppdragsgivaren, som det heter. Mm. Det vill säga TV4 Media. Förut var vi Bonnier Broadcasting, men Bonnier har ju sålt TV4. Eller sitt bolag Bonnier Broadcasting, ska jag säga, är sålt av ägarfamiljen Bonnier till Telia. Så numera till och med Telia, nu heter vi TV4 Media. Men vi har kommit fram till att den här lösningen kan vara fungerande. Så att jag har förlängt mitt avtal och skrivit på ytterligare några år, så att det känns superbra. Okej. Eftersom att det har gått över till Discovery nu då, Allsvenskan just. Mm. Mm. Men du är bestämd att du ska vara kvar på TV4. Ja. Alltså Discovery har inte frågat. Det har inte varit någon på Discovery som har varit i kontakt med mig och frågat, du Lasse, skulle inte du kunna tänka dig att följa med och göra Allsvenskan? Dessutom trivs jag utomordentligt väl där jag är nu. TV4 har med ny ledning för sporten gått igenom en kulturell förändring, kan man väl säga. Och jag tycker att det är många saker på där de jag har kontakt med på sportredaktionen och andra redaktioner också som fungerar väldigt bra. Jag vet inte, kommer du gå själv och kolla på allsvenska matcher? Ja. Nej, men alltså, mitt fotbollsintresse är ju inte... Alltså, jag började ju med att arbeta med sport i radio, som det var på den tiden, på 80-talet då, 1988. Det gjorde jag ju med anledning av att jag hade ett sportintresse från början. Mm. Men kommer det inte kännas konstigt att vara på en arena utan den här stressen och pressen? Det vet jag inte. Jag har inte. Nej. Jag kommer nästan inte ihåg det var. Nej, men den har jag ju kvar när det gäller det. Men sen vill jag säga, nej, men stress och press är nog inte riktigt som jag uppfattar det. Det är en oerhörd speciell situation att vara och ge ännu mera värde åt det värdefulla som vi har bestämt oss för. Jag har tagit ditt citat. Du får sno den. Ja, det vore en ära om du tar det. Rakt av, för ja. Det tycker jag är en väldigt fin beskrivning av det. Det vill jag säga, vare sig press eller stress. Däremot kan det bli ett himla påslag. Om vi pratar journalistik, vad är journalistik? Men sport är inte journalistik, säger folk. En del. Till och med inom sporten. Va? Som är det, vem? Så är nu måste det vi inte. Namedroppa vem det är som har sagt det. Men liksom det var enskilda krönikörer som lät påskina det. När jag belönades med stora journalistpriset, Lukas Bonniers stora journalistpris 2013. Grattis och snyggt. Ja, tack och tack. Och då var det de som hävdade att nej, men det där är inte
det där är ju inte riktigt journalistik liksom. Att det inte är journalistik är ju, det är ganska provocerande med tanke på att sport är ju en del av kulturen, en del av samhället. Om inte det är, och den där, också den där eviga diskussionen att ja, men det här som du sa också med FIFA, ja, men politiska saker hör inte hemma inom fotbollen. Det gör det visst. Det är exakt det gör. Mm. Om det är någonting det gör så hör samhället, politik och idrotten ihop. För annars, vem bryr sig om Sverige spelar mot Finland i hockey eller inte? Det handlar ju om just två länder. Sen behöver det inte vara att det är aggressivt. Men det betyder ju någonting för ett helt folk. Eller en viss kommun eller någonting annat. Liksom. Mm. Vad tänker du själv där? Alltså politik Nej, och idrott? Men alltså, ja, dels tycker jag att sport är journalistik. Jag tycker att det är... Alltså, vad är det annars? Ja, alltså. jag menar det. Så jag håller inte med de som har en annan uppfattning. Och det är väl det som man kan ju... Det är journalistik bara i det läget av att du hela tiden... Tyskland leder över Sverige med 4-0 i Berlin 16 oktober 2012 och så VM-kvalmatchen. Och så hämtar Sverige upp till 4-4 från 57:e minuten. Då gjorde tyskarna 4-0, så blir det 4-4 i matchen. Det är ju en form av journalistik, menar jag, att i det direktsända ögonblicket när Sverige gör 4-4-målet omedelbart kunna... Det handlar ju inte om att gå ner och leta i några presslägg som man gjorde förra morgonen eller googla sig till någonting. Utan det handlar ju om att direkt och omedelbart slå fast vad är det för värde i den här prestationen? Alltså att direkt sortera in händelsen i svensk fotbollshistoria, svensk fotbollsutveckling, och detta ska göras på en hundradels sekund. Något som inte går att förbereda sig på. Det går inte, det finns ingen möjlighet. Nej, det finns verkligen inte, för det kan ju aldrig hända igen det som händer. Och om det händer igen så, ja, och så vidare. Men liksom, det är ju en form av journalistik också, menar jag. I det direkt sända ögonblicket att omedelbart klara av att sortera och veta. Sen när vi pratar om politik och idrott, ja, dessvärre hör det ihop. Det är ju bara att konstatera det. Och det ser vi ju exempel på i mängder av sammanhang. Att politik och idrott hör ihop. Jag menar, när internationella antidopningsbyrån WADA inte anser att idrotten ska acceptera ryskt deltagande. Och Internationella olympiska kommittén säger att nej, det ska inte vara ryskt, därför att de har brutit mot den internationella dopningskonventionen, och de är ju pålagda och överbevisade över att i samband med de olympiska spelen i Sochi så gjordes det mängder, var väl 2014 eller sånt där, va? Så hade de ju en statsstyrd dopningsfuskdel där de bytte dopningsprov och hade, sen var ju oerhört, det finns ju tv-program gjorde om detta, där liksom Arne Ljungqvist, den svenska dopningsprofessorn, var den som hade blivit mest lurad egentligen. Mm. Och då säger man ifrån rysk sida, på så hög nivå då som presidentens sida, alltså Vladimir Putins sida, att det här är politiskt. Man jagar bara ryss och så vidare. Alltså det är ett exempel, och då blir det ju med en gång en del utav, om han använder det i ett stort årligt tal som han tar upp den här frågan exempelvis, det är klart att det har ju med politik att göra. Mm. Det blir ju så. Hade vi inte en VM-match i fotboll också, som det har ju varit några sådana här med? Det var i Iran-USA 98, kommer jag ihåg att det var en stor... Just det, liksom, där har du. Jo, men det ska man också tänka på, att idrotten kan ju också överbrygga. Jag menar, titta på olympiska spelen 2018 i Pyeongchang, va? När Nordkorea och Sydkorea närmade sig varandra, till och med deltog med ett gemensamt lag. Det var väl i den kvinnliga hockeyturneringen, om jag kommer ihåg rätt. Tror de gick in ihop också, eller? Eller gjorde de det? Eller har men det var någonting sånt där. Alltså, så att där idrotten ju fungerade som bränsle för någon form av folklig förbrödring. Liksom. Och det är ju så man gärna ser att idrotten ska användas. Men jag har inte lagt ett enda meddelande, inte en enda rad, i något politiskt sammanhang. För jag menar att jag är ju en offentlig person, och jag vill inte använda min offentliga person till att ha och finnas i den politiska diskussionen och samtalet. Liksom. Utan jag håller mig till skomakare, bliv i din läst, finns det någonting som heter. Så att jag håller mig liksom till att kommentera sport och idrott och referera sport och idrott. Och det tycker jag liksom är min grej. Och det började redan när du var väldigt, väldigt liten. 8-9 år gammal, eller? Började till och med i snöbacken referera pulkaåkning, ja, eller skidor? Ja, vi höll på med olika grejer hemma vidare. Jag är en del i att jag blev referent till att jag var rätt feg. Eller åtminstone inte särskilt modig. När det var cykeltävling i grannskapet så var jag aldrig med och cyklade, nämligen. Utan då ställde jag mig på, åldern vet jag inte, jag var nog inte 8 år, men vi hade sån här bord i sandlådan där som man skulle... Då stod jag på ett sånt där bord, och så var det då de mer modiga i grannskapet, 7-8 stycken, som hade cykeltävling. Och den bestod i att då cyklade man runt sandlådan x antal varv, 5-6 varv då först. Mm. Det kunde ju bli som speed, det var ju rätt trångt, va?
Och sen stack de iväg och var borta kanske 10 minuter eller något sånt där. Och då stod jag kvar på bordet där i sandlådan där jag hade stått och refererat de här första varven. Och då stod det ett gäng ungar från grannskapet där. Det var väl en 8-10 stycken också som inte var med i själva tävlingen då, men som följde tävlingen genom att jag kommenterade vad som hände. Och då var ju alltså ett våldsamt gissande. Jag hade ingen aning. Och sen efter 10 minuter så kom de då tillbaka. Och då hade de alltså haft en terräng. Det fanns en särskild terrängbana. Ja, det var ju inte gjort så, men den var liksom överenskommen att så här ska man cykla. Och det var ju rätt långt bort en stund då. Så kom de tillbaka då. Och då kunde ju ordningsföljden vara en helt annan än den jag hade gett alla vid handen att det var. Så det gällde ju snabbt kunna berätta en ny verklighet då när den uppstod. För då blev de synliga när det liksom var dags för upplopp. Och någon gång var det så till och med att det var inte bara någon som kom alldeles på egen hand och hade avgjort, utan det kunde bli en upploppsstrid alltså. Ja, men hade inte jag modet att vara med och cykla själv. Jag tyckte det var för tuffa tag. När vi skulle åka skridskor så jag kunde bara stanna åt ett håll där uppe på Läroverkets plan. Och så de spolade på den tiden. Kommunen åkte ju runt och spolade de små grusplanerna, spolades på vintern. Men då blev jag ju uttacklad eller utträngd så att säga. När jag bara kunde stanna åt ett håll så hamnade jag ju snövallen varje gång till slut. Och då blev jag kvar där och agerade då som domare när de andra spelade och referent. Så jag kunde ju med säkerhet tala om att nu kommer domaren att döma utvisning här eller vad det nu var. Jag visste ju det. Så. Kunde du påverka domaren också? För domaren måste ha hört det. Ja, det var kanske var det roligaste delen när jag sa det här borde domaren blåsa, men inte gjorde det. När bästa polen liksom blir fälld. Ja, lite så, ja. Men så du var aldrig själv delaktig i någon sport? Nej, det var jag inte. Däremot spelade jag innebandy. Vi bildade innebandyklubb, ett gäng i Solna på 80-talet då. Vi var 4 stycken, det var vi som bildade den här innebandyklubben. Vi vägrade att vara med i redskapsgymnastiken. Det är alltså, gymnastiklektionerna följde ju ett visst mönster, man skulle göra vissa saker. Och varannan vecka så var det tjejerna som fick ha bollhallen och killarna fick vara i de 2 småsalarna. Och varannan vecka så byttes det där tillbaka. Alltså, så var det. Och så var det bollspel då när man hade stora planen. Mm. Och så var det ofta någon annan form av gymnastik eller redskap och grej. Men vi var 4 stycken som vägrade det här redskapsgymnastiken. Alltså klänga med ringar och göra program på mattor och hoppa bock och sån här grej. Vi tyckte det var fullständigt meningslöst att tvingas in och stå på led och göra konster. Det tyckte vi inte alls om. Vi stod för en annan form av frihet. Så vi fick sänkt betyg av gymnastikläraren Hillar Tarning. Han var från någon av baltländerna, jag tror han var från Estland. Han gav oss sänkt betyg. På den tiden var betygsskalan upp 1-5. Vi fick från 3-2 då. Sen andra året så var vi inte 4 som avstod, utan då var vi 8 som avstod. Och då var hans upprördhet som störst. Alltså. Då var han otroligt förbaskad. För vi vägrade vara med i redskap och gick in och spela innebandy i den andra salen istället. 4 ekonomer och 4 samhällsvetare var det. Enorma derbymatcher. Och tredje året på gymnasiet då fick han ställa in redskapsgymnastiken. För då ville alla lira innebandy. Och då slutade historien med, den är lite stilig på det sättet. Den slutade med att Hilla Tarning blev medlem i vår nybildade innebandyklubb. Wow! Så det var hyllningen. Men vi fick inte från 3, han höjde inte från 3-4 då. Det gjorde han inte. Där gick hans gräns. Men han gav upp lite grann. Ja. Körde ni fredspipa och allting? Ja, ja, men vi var överens om att det här vi ändå blev väl rätt bra på sista raden. På tal om att politik, opinionsbildning och idrott hör ihop. Ja, du har en poäng där. Även på den minsta du nivån. Ja, du har en poäng där. Ja. Men du var ju jäkligt duktig i skolan här för mig. Ja. Bra betyg. Ja, höga betyg och oerhört envis. Och ändå blev du inte en riktig journalist. Nej, precis. Tramsig människa det där. Exakt. Valde sporten, då är han ingen journalist. Nej, vad fan. Jag gick faktiskt på journalisthögskolan också. Där var det dock ingen som är på med sport mer än jag, vilket var oerhört glädjande, för då kunde jag ju alltid göra någonting som hade med sport att göra. Skönt, inga konkurrenter. Exakt, ja. Men jag pluggade väldigt hårt. Vi var 3 stycken som pluggade stenhårt. Och det var vi som var huvudinitiativtagare till innebandyklubben också. Andreas Roos, Lars Lettinen och jag. Hur skulle du beskriva din barndom? Jag har ju 2 halvsyskon. Lena som är 14 år äldre och Leif som är 9 år äldre. Vi har ju mamma gemensamt då, så det var ju ett relativt nytt äktenskap. 1906, de gifte sig 66, mamma och min pappa då, som är död numera, han gick bort 2011, och som ju var deras plastpappa om man så säger då. Och det var väl det var jag har ju pratat om det i andra sammanhang också, det var. Men det är väl som många upplever och har haft det. Liksom, det var en rätt olycklig tid i uppväxten. Var liksom präglad av att pappa hade väldigt stora alkoholproblem. Han var tablettmissbrukare.
Han var kolossalt framgångsrik i sin företagsverksamhet innan alkoholen tog honom. Han jobbar alltså inom sand- och grusförsäljning. Alltså aktiebolaget Sand- och grusaktiebolaget Jehander heter de. Ja, de hade alltså gult och grönt som i sin logotyp. Sådär. Och då var det de Strängbetong, Skånska cementgjuteriet som är Skanska numera. Okay. Och något bolag, de var stora med det här som var på den tiden. Då. Och min pappa, detta är alltså på 50-talet vi snackar om nu, så det är preskriberat. Okay. Men han var ju den som höll ihop den här samlingen människor och på det sättet det gjordes affärer då, kartellbildningar och vem som skulle buda på vad, och de hade enskilda sittningar, bla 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 bla. På 60-talet var det mycket frikostig representation i Sverige, representationsrätten var långtgående, och det var väl där någonstans som det blev som spriten blev för mycket för min pappa då. Så det präglar min uppväxt ganska mycket. Han blev ju suspenderad från sitt arbete. Han fick gå i förtidspension. Han gick på Antabus, vilket alltså är en antialkoholmedicin, om man så säger. Du kan inte dricka alkohol när du käkar Antabus, vad jag förstår. För då det går åt pipan. Va? Han hade ju olika former av nervpiller. Alltså, rörigt som fan. Nu svor jag, förlåt. Du får svära mycket. Ja, men mamma gillar inte det. Okay. Men hon hör dåligt å andra sidan. Hon är snart 90. Ja, men piper där. Ja, jag är bra. Nej, men, så att, men det där tog han sig ur. Men det var liksom... äktenskapet var olyckligt. Han satt mest inne i det som var hans rum då. Och under ett par års tid tog han sig ur det här skiten. Alltså. Och det var bra gjort. Han slutade med alla de här tabletterna. På den tiden så tog du i problem genom att skriva ut ett nytt piller. Mm. och ett nytt. Men han lämnade det, och det tycker jag det förtjänar han en enorm respekt för. Han gick bort 2011. Det var inte av alkoholmissbruk, utan det var ålderdom snarare, va, som gjorde att så hjärtat stannade till slut helt enkelt. Han var inlagd på sjukhus då när hjärtat gav upp. Men det präglade rätt mycket av min uppväxt, tror jag. Jag var lite för dålig för att hålla på med idrott, lite för feg. Jag hade inte modet liksom riktigt att ta något initiativ och sådär. Utan vi höll ihop, vi som jag berättade om förut, då, som var med ända upp i gymnasieåret sen. Det var vi tre som höll ihop egentligen. Och jag studerade ganska hårt, pluggade ganska mycket. Och var väldigt inriktad på att jag ville gå den här journalisten. Men det, jag såg inte journalistiken i sporten. Alltså i det som gjordes i radiosporten på den tiden. För det var radiosporten som gällde för mig. Jag tyckte att det var en mycket, mycket mer tilltalande sätt att förmedla idrottsupplevelser på. Där kan man snacka om att det värdefulla fick ett ännu högre värde i radions kommentering. Så att det var dit jag ville. Jag kontaktade dem ganska tidigt. Vad ska jag göra för att komma och bli radiosportgubbe och bla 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 bla. Och så följde jag det rådet och fick den yrkesmässiga delen. Och den här enorma, för jag pluggar mycket, det här att läsa in saker. Jag lärde mig ju saker utan till. Det var ju så jag, och jag fick ju på det sättet nästan alltid högsta betyg på skrivningarna. För det var ju rena avskrifter. När frågan kom så var det ju en avskrift. Jag hade lärt mig utan till. Alltså. Utan till inlärningen var jag mästare på. Och det har jag haft nytta av. Jag kommer inte ihåg ett dugg. Alltså, du kan fråga mig om... Inte, jag minns ingenting. För det är liksom... Raderingsfunktionen har varit väldigt påtaglig också. Men inlärningen, den har jag enorm nytta av i mitt yrke idag. Därför att en ny laguppställning, jag lär mig den på nolltid. Alltså direkt. Jag kan sitta och göra en match från tv-bild, det kallas för off-tube-kommentering. Och jag, när jag får starta, jag hade vi en tävling, tror jag skulle vinna den. Alltså. På vem lär sig snabbast de 11 fotbollsspelarna på respektive sida i respektive position snabbast, då är jag nästan säker på att jag skulle vinna. Fan. Det ska vi testa någon gång. Nästa gång du är här. Aha. Ska jag förbereda någonting. Men, ja, men det jag raderar informationen snabbt sen. Snabbt när matchen också. Är slut är laguppställningen borta. Men det var en grej som berörde mig, just det här när du berättade om din pappa och så, när jag läste på inför det här samtalet. Och det har ju varit andra som har varit här som har olika saker som de såklart har gått igenom. Men det blev lite extra speciellt här, för jag förväntade mig inte det, att vi skulle prata om sport och idrott och hela den biten. Nej, men det var första gången jag nämnde det i ett offentligt sammanhang, vilket ju en podd är, så var det hos Niklas Holmgren. Det var där jag hörde det. Ja, det var där du hörde det. Det var första gången jag pratade om det. Och det som då hände var att vi spelade in kanske tidig september eller någonting sånt där, jag kommer inte ihåg exakt, men vi säger det. Och avsnittet sändes först med en fördröjning på typ 5 eller 6 veckor. Han hade bunkrat några och det var som sådär. Och då jag kunde inte första gången, och då klämde han in någonting sånt där. Du vet som det kan bli. Så kom det ut senare. Och det som då hände var att jag hade glömt bort det här.
Och det otydliga var att detta var kanske 2014 tror jag. Något var det så? Okej. Okay. Då var fortfarande i alla fall vanlig media hade löpsedlar. Och det som då hände var löpsedlarna i Solna stod det liksom att Lasse Granqvist talar om utom sin alkoholiserade. Någonting sånt där. Du vet som det var. Granqvist, alkohol, bla bla bla. Så problemet var ju att min mamma fick ju syn på det på det sättet. Jag hade liksom inte hunnit, för det är ju en oerhört tydlig del av hennes liv också. Ända från det. Det visas ju att min mamma och pappa hade ju haft ett mycket passionerat förhållande. Ett mycket passionerat förhållande långt innan de gifte sig. Vänsterprassel helt enkelt. Mm. Var och en. Och det hade de sedan 50-talet och de gifte sig 66. Okay. Så det här fanns det ju någonting att berätta visade sig. Och det smög ju fram först när han hade gjort det. Så när han dog 2011, de här historierna har kommit till oss på senare tid alltså. Nu har det gått några år sedan 2011 också. Men strunt samma. Men då fick hon se det den vägen och det var inget bra för att då det blev lite liv på. Och det förstår jag, för jag hade glömt bort det. Du vet, vi sitter och samtalar här och så kommer någonting. Och så tar det så lång tid sen innan det här kom. Det var en månad senare och mer än det som jag sa. Då blev det, och det blev lite tokigt. Tillfället när han var på sjukhuset och hade fått den här hjärtattacken. Mm. Den var så speciell. Skulle du vilja berätta den? Han blev ju amputerad just under knät i högerbenet. Mm. Amputerade de på honom. Och det berodde på att på grund av dålig cirkulation. Jag tror att man enkelt kan säga att benet ruttnade mer eller mindre, så var tvungen att ta bort det. Men han hade hemtjänst, de kom varje dag och la om och bla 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 bla. Alltihopa det här har med att han rökte att göra också. Han var ju lite, alltså han var ju rolig min pappa. Jag kan berätta som en parentes att detta var ett par år eller något år innan han gick bort. Då kom, som det är då med föräldrar på akuten, alltså om det är lite in och ut så där, så lär du dig rutinerna vid akutbesök liksom när de är intagna på akuten. Och jag fick reda på att det var att han var där, och jag åkte upp då till akutmottagningen på Karolinska i Solna. Och då är det så när jag kommer in, det är en ganska stor sal så att säga, som de har såna här draperingar runt bland de olika som ligger där då, så att säga. Mm. Och jag kommer in i ena änden av den här lokalen och ser rakt över, jag vet inte hur många meter det kan vara, men det är en informationsdisk i mitten där också, så ser jag rakt in. Där ser jag ju att min mamma sitter, jag förstår att pappa ligger där. Och exakt när jag kommer in, då ser jag hur läkaren, för det antar jag att det är, du vet, vita rocken så där, med kraftfulla steg lämnar just där min mamma och pappa ligger och mamma sitter. Rocken liksom fladdrar lite efter så pass hög fart. Antingen fick han ett larm och var tvungen att försvinna med väldigt fart, eller så var det något annat. Och jag såg detta och gick över dit och kommer alltså fram bara just som vederbörande har lämnat. Då sitter mamma och skäller på min pappa och säger, varför, som du beter dig, du ska inte sådär. Jag tänkte, men gud, vad har han sagt? Och då visade det sig att konversationen hade varit följande. Läkaren hade kommit in och sagt att herr Granqvist, det här, vi har sett att det är det här och så vidare. Hur är det med cirkulationen, är ett bekymmer och det friska benet måste ha cirkulation och så vidare. Ja. Hur är det med rökningen och så vidare? Nej, jag röker inte, sa han då direkt. Och då var min mamma närvarande och sa, ja, nu ska du säga som det är. Och då sa han det, ja, jag kanske väl ändå röker någon cigarett då och då. Nej, det är inte då och då, han röker ständigt. Han håller på hela tiden, sa mamma då. Så som jag fått återberättat. Och då sa ilskna läkaren till och sa det, men herr Granqvist, ska det vara så svårt att begripa? Är det så att du inte slutar röka så kommer du att gå bort, du kommer att dö. Fattar du inte det? Varpå pappa hade svarat enligt sin egen berättelse då. Varpå han hade svarat, ja, jag vet inte doktorn om det är i rätt läge här, men kan vi inte ta ett litet avbrott, en liten paus, så får jag gå ut och en liten kort puff. Och det är lite galghumor samtidigt, va? Men det var han hade det liksom. Han var lite småkul så där. Det som hände var att långt efter detta, något år senare, någonting, så åkte han in. Det var efter jul han, de sista 10-12 jularna så skålade han alltid på julafton. Han slutade ju inte dricka alkohol och för att han fick, det var hans sista jul. Jag vill tacka alla, det är min sista jul. Jaha, till sist blev det liksom en grej att man sa, ja, men ska inte du ta och utbringa en skål för att det är din sista, ska vi inte hålla traditionen vid liv? Det är ju dags nu, din sista skål. Så han sa det 10-12 år i följd. I alla fall, så åkte han in akut och det var i januari månad. Och då hade han ju som sagt redan amputerat höger. Då säger läkarna det att vi kan inte rädda benet. Vi är tvungna att amputera det andra benet. Och grejen är att då förstod ju han att då kommer han inte kunna bo kvar hemma. Mamma är liksom inte i stånd att kunna ta hand om en helt invalidiserad. Han klarade sig ändå med när han hade ett friskt ben kunde han ju liksom ändå, han kunde använda det och hjälpa sig själv på toalettbesök och att sitta i en duschstol och såna här saker då.
Och han förstod att det kommer, då blir det något helt annat. Och jag, att komma in på ett hem var inte överhuvudtaget någonting han var intresserad av att samtala kring. Inte ens ta upp ärendet. Det var ett slitsamt för mamma att ha honom hemma och så vidare. Och när den här informationen kom, då sa han det att ni tar aldrig benet. Ni tar aldrig benet. Det ska vara kvar. Och de sa vi, det vi är tvungna, så det är så. Och detta, denna informationen fanns då på lördagen. Det är bestämt att på söndag ska mamma och jag åka upp och hälsa på honom. På lördagskvällen ringer han hem och säger att jag mår väldigt bra. Jag har inte mått så här bra på flera år. Jag känner mig väldigt glad. Alltså så här. Och det tyckte mamma var väldigt positivt. Jag ringer mamma på söndag förmiddagen för att höra om detta. Och vi bestämmer att jag ska hämta henne klockan 1 i vändplanen där de bor på Regnstigen i Solna. Och när jag kommer, och det är ju väldigt nära Karolinska, så jag kommer kanske 10:15 eller någonting sånt där. Då ser jag ju att det är någonting som har hänt. Hon ser alldeles uppriven ut. På håll ser jag ju detta. Och hon är alldeles förstörd när jag kommer fram och säger det att de har ringt från sjukhuset. Han har fått en hjärtinfarkt. Så han har fått en hjärtinfarkt. Han mådde ju så bra. Det var ju den informationen som fanns från kvällen för. Vi åker upp och där ligger han mycket riktigt intagen på ett rum där. För övrigt exakt samma rum som mina halvsyskons pappa låg i när han gick bort. Wow. Samma sal. Det är ju märkligt. Ja, verkligen. Och då kommer det in en läkare där och säger att ja, vi har haft möte här. Och det var tydligen ett sånt möte som de behövde flera läkare som satt med på. Det var 2 eller 3 vet jag inte. Men vi har fattat det beslutet att... För han levde då. Han var inte kontaktbar, men han levde. Och då sa de, jag fattade beslutet att när nästa infarkt kommer så kommer vi inte att göra någon insats för det liksom inte. Och då om det kommer om en timme eller om det kommer idag eller imorgon eller om 2 dagar, det vet vi inte. Men det är liksom, tiden är utmätt. Hjärtat kommer inte orka en till, så att så är det. Ja. Det var den information vi fick. Och när vi sitter där så säger vi så här, men han hör, alltså det vet man inte om, men det är inte alls omöjligt att han hör er. Så tänk på det, det är ju liksom, det är nästan lite barockt, va? Men det, då skickar man ju ändå med det sista, alltså medvetandet kan ju fortfarande kanske registrera det här, det vet man ju inte då, men han var ju helt oförmögen att kunna kommunicera själv. Och då blir det så att då sitter vi, mamma och jag, på varsin sida om sängen och samtalar i, det är en söndag det här, 16 januari, hur gör vi? Frågar jag. För jag skulle in och jobba. Vi hade ett program, Serie A-fotboll tror jag det var. Jonas Dahlqvist, Jens Fjällström och jag skulle vara programledare. Kanal Plus hette det på den tiden. Och vi sitter och dividerar om jag ska åka in och jobba eller inte helt enkelt. Och i det läget ungefär så rosslar han till sig. Alltså så lite grann. Och jag tog det som en hälsning till som hela familjen, oavsett om det är min mamma. Där var de helt lika, min mamma och min pappa, nämligen att det plikten går, alltså det du ska göra går först. Du är inte hemma för att du har lite feber, inte. Det är inte så farligt. Det finns, du kan ta ett par Alvedon du, så blir det nog bra, ska du se. Lite så där liksom. Mm. Och då tog jag det som en hälsning till att åka in, så att jag åkte och jobbade, sa ingenting om detta. Kom in bara på, när jag sitter i sminkrummet så ringer telefonen och då ber jag om ursäkt. För ingen på jobbet hade koll på. Ingen visste om detta. Så var klockan 17:45 då ringde det, då var det mamma och då sa hon det är slut nu, sa hon. Då hade han gått bort. Innan sändning? Ja. Och jag säger, men vad gör vi nu? Ja, jag vet inte, säger hon då. Så alltså det var liksom den rationella delen. Och då tänkte jag så här. Jag vill ju åka upp till henne ändå, till sjukhuset och liksom så. Så att jag tänker att om jag startar programmet och kör första matchen, jag tror vi hade 2 matcher eller något sånt där, och sen sticker efter det. Så det var min handlingsplan. För då har jag ändå varit med i början och så kan jag liksom lämna det sista då. Eller vi bara hade en match, så lämna slutstunden. Strunt samma. Då kommer jag faktiskt ihåg, jag står inne i kontrollrummet med Jens Fjällström. Därför att jag kommer in i kontrollrummet och kontrollrummet är kanske en bredd på 15 meter eller något sånt, med massa tv-skärmar och sånt där, du vet alla. Och Jens står och håller på att titta på någonting han ska prata om före matchen, klipper eller någonting och väljer ut lite bilder och sådär. Jag ser bara Jens, liksom, jag förnimmer jag bara. Så jag går rakt fram till honom och säger, kan du komma med? Och han inser att det är ju någonting. Och jag säger det,
till Jens att vi måste planlägga sändningen. Min pappa är död, säger jag bara. Alltså, och han visste ju ingenting. Mm. Och han, och jag är fullt rationell i det läget. Liksom. Det är ju den sakinformation som föreligger. Och jag, själva sakfrågan är inte i det läget att min pappa är död, utan sakfrågan är att jag behöver gå tidigare från sändningen. Och han säger, vad säger du? Säger han. Men så här. Och då först, när jag såg hans reaktion, då blev det för mig på något sätt. Så då kom ju tårarna. Och då säger Jens till mig så här, men var är han? Jag, säger han bara. Åk. Jag tar det här, sa han. Åk dit. Och så blev det. Så att jag vände mig om och gick bara. Med full sändningskostym och smink. Halvt sminkad var jag ju nyllet då dessutom, bara för det hade ju ringt just som jag var. Och sen så gick han in och sa att Lasse måste åka, det är akut. Och då blir det ju samling med familjen då. Och då satt min mamma mycket uppriven. Du vet, döden får den effekten i det läget att jag kan inte komma på att jag sett de två lyckliga tillsammans. Men jag tror inte min mamma har sagt ett negativt ord om pappa sen han dog. Utan då är det som att de här åren från 1970, jag hittade ett papper där det var skilsmässopapper som förelåg, som han inte hade skrivit på. 1972 var det daterat. Det hittade jag när jag städade ut på hans rum. Va? Men så det, jag kommer inte ihåg någon. Men det är som bortblåst. Utan det är tiden. Det är som hjärnan bara helt enkelt. Avdelningen raderar. Va? Så hon var mycket uppriven och satt längst in i mitt bord. Och då går jag in till honom. Och det är jag väldigt glad över att jag gjorde. Och de är ju sjukhuset där, du vet, de har gjort det i ordning. Och där ligger han. Och de lägger fram en bibel och de tänder ett ljus. Och så. Det är vansinnigt fridsamt. Alltså fridfullt. Och då sa jag det som jag aldrig hade sagt till honom faktiskt. Men då sa jag det att jag uppskattar att du tog dig ur tablettmissbruket. Under de där 2-3 åren han satt mer eller mindre instängt på sitt rum där bara. Han satt alltid så här och vippade med foten. Frenetiskt med högerfoten så här. Men då sa jag att jag uppskattar verkligen, och jag har aldrig berömt dig för det, men det vill jag göra. Vi kanske hade några minuter där inne, jag kommer inte ihåg exakt, men det var liksom helt. Och sen kom det in någon annan, jag minns inte vem det var i det här, men det var någon annan av släkten då som kom in i rummet då. Jag tror faktiskt att första repliken var störja. Det kanske var en sjuksyster. Och det är en ganska konstig replik att säga egentligen när det sitter. Alltså för att hur kan du störa? En person ligger och är död. Och det sitter en annan person där inne. Det är svårt att störa då egentligen. För det är ju inte så att det pågår en. Men det gjorde det. Det pågick en. Ja, inte en dialog. Men jag uppfattar det som det. Fast det kan ju inte vara något annat än en monolog. Och det var jag väldigt glad över faktiskt. Med att jag fick den möjligheten. Den erfarenheten. Jag vill dela med mig av er. Prata och ta upp frågorna när de är aktuella. Därför att det kan vara så att det inte finns en morgondag att göra det på. Och det här gäller alla. För alla har relationer och situationer som inte landar bra. Alltså det behöver inte vara det djupaste av sår. Men om man inte tar i det kan det bli det. Och sen är det helt plötsligt en dag för sent. Min pappa gick bort när han var 87. Han var inne på det 88. Så det är klart att varför tog jag inte upp det med honom tidigare? Ja, och det kan man ju sitta och fundera på hur mycket som helst. Men det är också så att jag kan ju inte klandra mig för det. Men alltså, ja, jag borde ha gjort det såklart. Jag borde ha pratat med honom. Men vi hade inte den. Vi hade inte den relationen. Jag tror det finns många som lyssnar på det här som är i den sitsen och ja. Tänker det här vore konstigt för mig att ta upp de här grejerna, för det är inte så vi gör, vi kanske inte kramar, alltså, nu pratar vi om varandra, vi kramar inte varandra, vi säger inte att vi älskar varandra, vi har inte den relationen. Nej. Hur skulle du nu efteråt tänkt att, hur skulle du kunna påverka det, har du funderat på det? Svårt,
Jag tror jag stängt den med att jag pratade med honom när han låg där och var liksom var kvar fast ändå inte. Och det var nog viktigt att den stunden gavs. Det är ju Jens Fjällström som min idé var ju en helt annan. Liksom präglad utav det här att som de säger att the show must go on, och det ligger ju lite i det läget också. Sen är det där alltså det är ju så många saker som spelar in liksom, alltså om du sätter dig ner med dina föräldrar eller en utav, om du sätter dig ner med din mamma eller din pappa och du som lyssnar gör det här och så sätter ni er ner i ett sammanhang utav att ta varsin kopp kaffe eller varsin kopp te, tänd ett ljus, dämpa belysningen kanske lite eller vad det nu är, alltså så att det blir, vad pratar ni om? Det kanske blir helt tyst. Den är läskig för många. Ja, det och det här är ju liksom de allra närmsta familjära relationerna. Men han var ju väldigt stolt över min yrkeskarriär. Han var ju idrottsmänniska själv. Min mamma, egentligen tjejsidan av min släkt är mer eller mindre helt ointresserad av idrott. I alla dess former. Jag tycker det är konstigt att man kan hålla på och tjoa så mycket över en straffspark i fotboll. Liksom. Det är obegripligt. Eller en räddning. Men sen 88 var det du började på Sveriges Radio, va? Ja, 16 januari 88. 20 år gammal? Jo, jag var 20. Fyllde 21 senare det året, ja. Yngst på Sveriges Radio? Ja, det är en viktig fråga det där. Tommy Åström hävdade att han var yngre än mig när han klev in på redaktionen första gången. Men nu har inte han en röst i Loungepodden just nu. Nej, han har inte det. Men vi har räknat på det där. Jag är 21 dagar yngre vid mitt tillträde där. Och då hävdar han att då är det fast anställning eller tillsvidareanställning som ska räknas först. Och det hävdar jag att det är det inte. Därför att ofta kommer du in på och så blir du kvar. Ja. Så var det i mitt fall. Jag kom in som praktikant från dåvarande journalisthögskolan. Fick sen sånt här sommarvikariat sommaren 88. Och så var det OS, gick då sen september 10 oktober i Sydkorea i Seoul. Fick jag OS-vikariat och så fick jag en vintervikariat och så var det julvikariat och sen gick det över i en anställning till slut. Va? Mm. Så jag menar, då har jag ju hela tiden varit heltid sedan den 16. Och jag vill bestämt hävda att jag är yngst. Så svaret på den frågan är ja. Om vi går in på passion, för det är väl det som jag tycker är så spännande med dig. Jag tror det är det som har utmärkt dig lite grann. Och nu är inte jag tillräckligt gammal för att komma ihåg vilka som var innan dig och så. Men den här passionerade kommentatorstilen som lite, alltså, skulle påminna lite om sydamerikanska liksom, kommentatorer som liksom är väldigt passionerade, pratar väldigt fort och återupprepar väldigt viktiga händelser gång på gång på gång. Liksom. Har du varit först med det, skulle du säga? Ja. I Sverige alltså? Det här sydamerikanska, det, när man bevakar ett stort mästerskap i fotboll, ett VM i fotboll, det är rätt häftigt att gå runt så här bland de olika, bara, om du bara har en kopp kaffe, du får en match ledigt, säger vi, så går du runt bara och se hur de jobbar. För det är så här arbetsbodar, om man så säger, ofta som de sitter i med skärmar framför sig så här. Colombia hade 4 stycken tuff, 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 gubbar. Och så satt de med såna här handmikrofoner och så körde en gubbe först. Brrr, i kanske 2 minuter. Jag gissar nu, men jag kan inte prata spanska så att jag kan, men det var så här då. Och sen när den tystnade, pang, direkt på med nästa. Och när den tystnade, nästa och nästa där, vilket innebar att tempot höjdes ju hela tiden lite. För den som tog vid ville ju inte ha ett lägre tempo än den som just hade pratat. Just det. Så du vet, när du var inne på tredje varvet, är du vet. Och när det då blev mål, då körde de ju det här golv som de ju kör med. Då. Och, det grejen är att de skriker ju golv och sen sitter de och skriver. Medans. Ja, de skriver upp vad som gjorde det och de kanske har någon annan och letar någon fakta. Och så sitter de bara, golv! Alltså så. Tills det avsparkas, du kan hålla på i 45 sekunder. Ja. Vilket andningsinstrument. Där rescata Bella, baja. James Rodríguez girando, golazo, taque, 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 gol, gol, vino, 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 vino. Gol de Mundial, taque, taque, gol, gol, taque, taque, gol, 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 taque, taque, gol, gol, taque, taque, gol, gol, taque, taque, vino, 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 gol. De mi Colombia, gol. Una pinta.
Men som svar på din fråga, jo, alltså jag tror så här. När man skriver liksom, när jag lämnar branschen liksom, ja, vad gjorde han då? Ja, men jag tror att du kan hitta, jag är uppvuxen med Sveriges Television, det fanns ingen annan tv då. Det var Bosse Hansson, Arne Hägerfors, Bengt Grive, Sven Plex Pettersson, alltså den. Sen fanns det ju en del utav det. Arne Hägerfors var ju liksom både sport och underhållning. Men du hade sen Ingvar Oldsberg, Fredrik Belfrage. Det fanns de som gav in, som hade liten annorlunda kommenteringsstil där det kunde vara lite mer än, annars var det väldigt strikt, eftertänksamt. Mm. Det var och väldigt lugnt. Väldigt lugnt och det var distanserat. Jag tyckte inte alls om det. För mig är idrott, alltså om du går in på en idrottsarena så är det ju, gå in, du nämner Zlatan Ibrahimovic kvitterat 1-1 mot Italien i 90:e minuten i Porto, och då springer han ner, då var det ju en gul vägg. Det var ju första gången jag såg det här påtagligt på ett mästerskap internationellt med mängder med svenska supportrar. Från kortsidan växte upp på långsidan. Inte någon av dem satt ju tillbaka lutad och liksom lugnt sa sån stilfull prestation, utan de var ju euforiska. Det var ju liksom alltså där var galenskap, va? Av glädje över målet, va? Och det är för mig idrott, det engagemanget, målet, framgången, straffmissen, straffräddningen, alltihopa det, vinna en serie, åka ur en serie, liksom det här känslospelet som är. Och det är för mig idrott. Och den fick jag ju mycket mer utav i radio. Mycket, mycket mer utav i radio. Och då ska han skruva den mot straffpunkten till kanske. Kan vi tro att han tar snäv ansats i alla fall. Springer fram mot bollen, viktigt nu. Träffar den med vänster, men skruvar sig mot bortre straffpunkten. Jakobsson nickar vidare bollen. Slås in i mitten från Albeck. Det är kalabaliken i mitten. Där är Mellberg. Där är Ljungberg. Så faller Ljungberg. Och Martin på 2 minuter. Och bollen går på boll. I mål! Det är ett drömmål av Zlatan Ibrahimovic. Det är inte möjligt. Han klackar bollen i mål. Det är inte möjligt. Det är inte möjligt. Det är inte sant, Ralf. Jag tror inte att det är sant. Lugna ner dig lite. Tack, det är underbart. Jag var orolig för att de skulle göra högspark på Ljung, men försökte en brassespark här. Han klackar in den med höger. Den dörrar in precis i krysset. Jag tror det kan han vara, men i alla fall italienare som står på mållinjen. Men det är just det, den här passionen som du nämner, alltså, det är ingen annan på läktaren som sitter tillbaka, så varför ska jag hålla tillbaka? Och det är det jag tycker du och många andra som är väldigt passionerade, och nu efter dig så finns det ju, nu var du lite ögonut och svarade inte riktigt på frågan, du var ju den första som liksom rapporterade matcher så här, så som vi tittar på matchen i soffan, och ja, det exakt. Är ju det som folk tycker om, och det man tittar på, alltså bara ta typ talkshow som David Letterman, som jag har följt jättemycket sedan jag var liten. Varför man tycker om att sitta och lyssna på honom intervjua andra, det är för att han sitter och skrattar medan någon säger någonting kul, han sitter och blir chockad när någon säger någonting som man ska bli chockad för, medan alla andra intervjuer på den tiden när jag var ung var det så här, man satt och bara tittade och nickade lite grann oavsett vad den här intervjuobjektet sa för någonting. Han var med och du är med liksom. Det du rapporterar. Säger, men jag tror så här att det tror jag, när man skriver min så här, han lagt av nu, då tror jag man kommer säga att det jag införde och lyckades med, det var att få bli glad när det går bra för Sverige. Men då ska du veta att det är för mig tydliggjort att för det är viktigt att förstå var jag jobbar ju för en svensk publik. Och med stor respekt för att till exempel när Sverige möter Finland i ishockey kan vi ha flertalet, i alla fall förr, nu kanske man har olika uppkopplingar och följer de finska sändningarna, men det kan vara hålla på Finland också. Så man ska ju inte vara otrevlig eller så bara för att Sverige gör mål, va? Mot motståndet, det är inte på det på något sätt. Men jag jobbar för en svensk publik på en svensk marknad, det är svensk kultur som gäller. Och då är det så att när det går bra för Sverige, då märkte jag att det gillar folk. Att det var okej att bli glad då. Mm. När det går dåligt för Sverige så pratar vi inte mer om det. Alltså då är det passerat. Det får inte leva för länge en förlust, utan det pratar vi inte om. Liksom. Mm. Det är lite grann det svenska sättet att hantera. Nu gick det dåligt. Och nu finns det mängder med supporterforum och annat för enskilda lag. Mm. Där man liksom kan se, vi pratar om Hammarby inledningen här. Alltså, om de har varit dåliga så finns det nog supporterforum som är väldigt ifrågasättande oavsett vilket lag vi pratar om. Liksom. Nu vann Malmö FF som satsar stora pengar varje år. Överlägsen ekonomi av de svenska klubbarna. Missar guldet 2 år i rad. Liksom. Finns
säkert support, så jag menar ju inte att man sopar det helt, men i grund och botten, alltså, när Sverige åker mot Vitryssland i den olympiska spelen 2002, det ville vi inte prata så mycket om som blev fallet liksom, utan bort med det. För det är kul att du tar just det, för det var en av tillfällena då din passion satte dig i klistret lite grann. Du blev ju anmäld av 3 personer. Ja, jag fick eller flera. Ja, berätta om det där. Jag fick... Nej, men det var alltså Sverige förlorade mot Vitryssland, och Vitryssland hade ju bokat sina hemresor alltihopa. Kvartsfinalen skulle bara spelas och så skulle de åka hem, och det motsvarar kanske en svensk division 1-lag, klubb i hockey, Vitryssland. Och då ska man veta att vi har ju högsta serien. Det heter ju SHL numera, och näst högsta heter ju Allsvenskan. Sen kommer division 1, så det motsvarar ju den tredje divisionen egentligen. Och Sverige hade ju ett vidunderligt bra lag. Nej, men det som hände var att jag... alltså, matchen spelades på lokal tid på förmiddagen. Jag tror det gick klockan 11 lokal tid på förmiddagen, vilket ju var bästa sändningstid i Sverige. Det var ju kanontid hemma i Sverige. Och det är fullständigt osannolikt. Det är fortfarande den största svenska idrottsfiaskot, tror jag, någonsin. Och då kan man verkligen prata fiasko. Mm. Jag brukar undvika att använda det ordet. Det används ju till höger och vänster allt som oftast. Men det var ju, jag sa i kommenteringen att det var katastrofuselt. Och om det kan man säga att man ska aldrig nämna ordet katastrof i samma med idrott. Men jag tycker faktiskt att kombinationen med ordet uselt, det gör det så otroligt dåligt att det blir en korrekt beskrivning av det som hände. Det som dessutom hände efter matchen var ju att det blev ju oerhört påfrestande rubriker och uppföljning av det här rent generellt. Och någon av kvällstidningarna hade ju till och med dagen efter över ett helt uppslag, de förrådde sitt land. Och så hade de, alltså, de förrådde sitt land. Alltså, vi pratar inte att det var ett misslyckat, det var en misslyckad insats här. Ja. Och så var det passfoton på varje spelare, där det dessutom stod namnet under och vilken årslön de hade i sin NHL-klubb då. Så de förrådde sitt land och alla de här pengarna de tjänade. Och det är klart att det, jag vet inte om det fälldes, men det har nog varit diskussion om det var, alltså det var ju ett vansinnigt tydligt övertramp. Så att, så var liksom helheten runt detta. Till det lades då, när det gäller min kommentering, att jag hade ju egentligen sagt 3 saker. Det är det största svenska enskilda idrottsfiaskot sedan Japan 1936. Och då kan man ju återkomma till vad det är i och för sig. Svensk ishockey skämmer ut sig på den internationella scenen. Och jag skäms som svensk idrottskommentator att sitta och kommentera den här skiten. Det var de 3 sakerna jag hade sagt. Och då kan man ju säga i backspegeln att vad jag känner personligen, det är ju helt ovidkommande. Mm. Så den tycker jag är dålig. Det, alltså i min egen hand, den är dålig. Svensk ishockey skämde ut sig på den internationella scenen. Inte på det sätt att de åkte och slog ner folk till höger och vänster och spottade och fräste och betedde sig illa. Och var sportsligt. Så. Men sportsligt. Så att, sen kan man säga, skämma ut, är det verkligen rätt ord? Ja, vid granskning? Nej, det är det inte. Men du kan ändå, jag tycker det finns ett stänk av det där är liksom korrekt. Och den första delen, Japan 36 är alltså en fotbollsmatch i de olympiska spelen 1936 i Berlin, där Sverige mötte Japan och förlorade. Vilket ju var helt otroligt. Alltså Japan hade ju inte ens fotboll, det fanns ju inte överhuvudtaget, tyckte man. Och så förlorade då de svenska duktiga spelarna mot det. Sven Järring var det som kommenterade. Det finns en klassisk kommentering av detta om Japan är japaner. Mm. Japaner som hoppar, japaner som kastar sig. Japan är japaner. De är inte stora, de är inte långa, men de är viga. Och så en japan. Dessa japanska försvarare, de är små, men sannoliken, de är hårda. Japaner, försvarande japaner, från sig vilt slående japaner och lika vilt angripande svenskar. Japaner som hoppar, japaner som kastar sig, japaner som fläker sig. Det hade ju aldrig gått i en modern kontext att säga så, men detta var 1936. Jo, det hade gått, men det hade fått repercussions. Nej, men alltså så. Och det var vad jag sa. Sen händer också så att Ryssland avgör ett skott från mittzon som studsar på Tommy Salos hjälm och in. Det är ett absurt mål. Men liksom, jag hängde aldrig ut Tommy Salo så, att jag sa att Salo tappar pucken. Han tappar pucken, så sa jag. Det är 4-3 för Vitryssland efter 17:36. Det är fullständigt otroligt. Ett skott från mittzon tappas in av Tommy Salo. Tommy Salo tappar in pucken. Det är fullständigt osannolikt. Och Sverige är ute ur turneringen med bara 2:24 kvar att spela. Vi är på väg mot det största svenska idrottsfiaskot sedan Japan 1936.
katastrofhusen. Det är bara 7 sekunder kvar. Messi som pucken ut i zonen. Och det största svenska idrottsfiaskot sedan Japan 1936 är ett faktum. Detta är en skam för svensk ishockey. Sverige förlorar mot Vitryssland med 4-3. Och det är en fruktansvärd upplevelse att som svensk idrottskommentator få uppleva ett sånt totalt svenskt idrottsfiasko som fallet är i Salt Lake City. Det är fruktansvärt. Vitrysslands glädje är total. Vitryssland vinner alltså över Sverige med 4-3. Och det som inte kunde hända, det har hänt. Det är fullständigt ofattbart att detta svenska ishockeylandslag totalt har havererat. Totalt har havererat och svarat för det största svenska totalfiaskot vi upplevt i svensk idrottshistoria sedan 1936. Det är en skam för svensk ishockey. Nej, men de två första tycker inte jag heller är så galna med tanke på hur galet resultatet var. Exakt. Men den tredje, den lät skarp. Det är ovidkommande, så den ska du inte, du ska ju, hur du mår skiter väl folk i, så att, släpp den. Men samtidigt, så många år med så mycket passion, och det, jag tycker ändå, så här, det finns ju knappt någon blunder av dig. Liksom, med tanke på det här mycket... var nog ingen blunder heller, men då blev jag anmäld i efterhand till granskningsnämnden. Jag tror att det var tre olika anmälningar som kom in, och det var det löpande genomgående var att jag hade yttrat mig nedlåtande om svenska medborgare i tjänst utomlands. Så var det. Den är ju också bizarr. Det var det de åberopade. Ja. I alla fall två eller något sånt där. Men uppenbarligen var det en vanlig idrottsälskare som satt som handläggare på granskningsnämnden, därför att det kom aldrig upp till behandling. Nej, okay. Utan det avslogs på tjänstemannanivå. Ja. Liksom. De hittade väl ingen täckning i paragraferna för det där övertrampet. Svenska Men du har medborgare. Helt rätt. Det tog mig hårt, för att det blev... Det som hände sen var också, som jag sa, det här var kommenteringen. Dagen efter kom rubrikerna i tidningarna. Och sen var det så i Rapport på kvällen dagen därpå. Så sa programledaren att, och då hade rapportsändningen innehållit de allmänna rubrikerna från världshändelser, alltså svält och elände och krig och alla de delarna som är i en vanlig nyhetssändning. Och så sa de det, och så går vi till sportens värld. Där spelades det igår en ishockeymatch som Sverige förlorade, och då lät det så här i Sveriges Radio. Och så körde de upp referatet. Delar av det här, att han tappar in pucken och alltihopa det. Katastrofhuselt. Och då blev det, kontexten blev fel då för mig. Därför att då gick det ju i ett program där det inte var, alltså, för det första som hände, mail var ganska nytt, det var 2002, det är rätt länge sedan. Mail var ganska nytt, och jag fick alltså så här 50, 60, 70 mail efter matchen. Åh, vad bra kommentering. Jag var på väg att kasta ut tvn, eller jag höll på att riva köket, och så hörde jag att du var ännu mer förbannad. Vad härligt att höra, det är bra. Så var liksom det allmänna stuket. När jag ringde hem efter matchen, vi gick och åt då, Lars-Gunnar Jansson och jag, och då ringde jag till mina föräldrar. Och då var det min mamma som svarade. Och då sa hon det, hur kan du sitta och bete dig på det där viset i nationell radio? Det är fruktansvärt! Vilket språk och vilket tonläge! Vad håller du på med? Så där sa hon. Det är mamma. Ja. Och sen så rafsade till i luren, så kom farsan istället, och då sa han det. Lyssna inte på henne, hon har ingen aning om vad hon snackar om. Bra jobbat, grabben! Så sa han. Så, att, ja. Så kan man också se på det. Ja. Men det som hände i den där rapportsändningen 24 timmar efter matchen, det var inget bra. Därför att då, och då fick jag mängder med negativa reaktioner istället. Mm. Och då var det, om det var 50, 60, 70 positiva från början, så var det åt andra hållet då. Men alltså fick jag en från, hon hette Eva, hon var från Sundsvall, hon hade arbetade med ADHD-barn. Barn som hade ADHD, alltså självkontroll och såna här saker. Och hon sa det, när vi lyssnar till ditt, vad tycker du jag ska säga till min klass? Vad ska jag säga till barn? Vad tycker du? Så hon frågar dig? Ja, det vill säga att ha självkontroll och vara, och då menar hon på att du liksom är så här verbalt utåtagerande. Ja, jag förstår. Och det blev så att jag svarade henne, det var, jag svarade alla som inte, ibland kan man ju få dem där, framförallt fredag och lördag kvällar som är numera på Twitter, så kan man ju få dessutom dagen efter, de som skriver dumheter, de tar ju, kan ju ta bort det då, försvinner det bara. Men så finns det de som faktiskt hör av sig efteråt och säger, jag ber om ursäkt, det var liksom inget bra, det var fredag kväll. Ja. Alltså Twitter är ju en speciell plats, allmänt. Ja, det är en speciell plats. Ni hade en riktigt intressant diskussion när du var med på Toto Balutto, och för er som inte är fotbollsintresserade så är det Sveriges största fotbollspodd, typ. Gusten Dahlin och Thomas Wilbacher. Yes. Där ni pratade om just passionen och sådär, och att ta i när någonting händer och hur viktigt det är och så. Och du sa en intressant grej som jag tror många lyssnare, även i allt ifrån arbetslivet till privatlivet, kan ta med sig. Om när man recenserar till exempel en match som kanske är
Everton-West Ham, för de, er som inte känner till det, och förlåt till alla fans, men det är ju inte de största lagen i Premier League, i högsta ligan i England. Om det sker någonting riktigt stort där, att man tar i på max passionen där och berättar hur jäkla galet det är, då kanske man inte har en till växel att lägga i när Liverpool möter Manchester City till exempel. Och den tyckte jag var riktigt bra, för man behöver fundera på när man liksom kommunicerar någonting. Mm. Hur mycket energi och passion behövs det här, och hur mycket är det relevant här, och kunna bedöma det för att i senare tillfälle kunna levla upp eller levla ner. Kan du prata lite grann om det? Men jag tycker man kan, alltså för det första säger jag, jag tror att det måste komma inifrån. Du måste mena det. Du måste tycka att det verkligen, det som händer är verkligen stort. Jag tror inte på att du bara kan vrida av och på liksom, och så blir det passion. Däremot så kan det kan ju vara en yrkes... Jag skulle kunna sitta och kommentera. Det finns ett pingisbord, ska lyssnaren veta. Ett mycket litet, sådär, vad säger man, mini-pingisbord. Mm. Som ligger med tre racketar och en pingisboll då. Två racketar på ena sidan närmast oss här av det där lilla nätet. Där ligger bollen också, så ligger ett racket. Jag skulle ju kunna försöka dramatisera det. Och liksom göra det i bara på yrkeskunskap. Då gör vi det. Nej, men jag skulle kunna säga att när kommer bollen att röra på sig? Fortfarande ligger bollen alldeles stilla. Den vita pingisbollen, jag ser två stycken pingisrack. Den ena ligger lite grann på, den andra bollen ligger helt stilla. Det ligger ett rack ytterligare sen på den andra halvan av bordet. När ska bollen röra sig? Ännu ingen rörelse överhuvudtaget. Jag ser inte överhuvudtaget att bollen gör en tillstymmelse till att röra sig. Vi vet att den har legat still nu i snart närmare 2 timmar. Den har inte rört på sig. Men vi vet att när den kommer att röra på sig så kommer någon bli miljonär. Kommer bollen att röra på sig? Den är fortfarande alldeles stilla. Jag ser och tittar nogsamt på bollen. Men så känner jag att det kommer möjligen att öppnas en dörr. Vi kan få uppleva att det kommer en vindpust. Bollen kan snart vara i rörelse. Jag märker hur dörrhandtaget pressas. Så kan du ju dramatisera det. Och få det liksom att bli... Men det är ju inte passion. Alltså, du kan ju fortfarande höja tempot och du kan höja röstläget. Du kan använda alla de här yrkesmässiga delarna vi har. Även om du refererar, som du tar som ett exempel, 2 mediumlag eller sämre i Premier League, så kan du fortfarande göra det. Men det behöver inte vara passion för den sakens skull. Och grejen är, när du pratar klubblag, så då är respekt, att respektera de som tycker att det här är värdefullt, det är det viktigaste. Och ha en professionell inställning till det. Men jag menar, passionen till, det är ju mer så, när jag kommenterade sista omgången i Allsvenskan i fotboll 2019 mellan IFK Norrköping och Djurgården, då ledde Norrköping med 2-0 i paus. Då var Malmö FF-mästare. För de hade, det kunde ha blivit Hammarby också, men de, med anledning av målskillnad var de borta ganska tidigt där. I alla fall. Sen gör Djurgården 2 mål i den andra halvleken och utjämnar. Men för mig är ju inte det att ha passion i kommenteringsögonblicket. Men det handlar ju däremot om engagemang. Och det handlar ju just om det vi pratade om förut, som du mycket nogsamt, alltså jättebra säger. Det värdefulla då behöver ju ges ännu mera värde med engagemang. För då Djurgårdens IF som blir svenska mästare i fotboll. Men också med vetskap om att det finns ju några som förlorar det här också. Mm. Om vi avslutar den här delen då. Vad krävs det för att nå en publik? Om vi struntar i om det är tv, radio eller vad det nu är. Men att nå ut till en publik när du presenterar någonting. Nej, men alltså dels är det ju en skillnad när du ser dem du pratar med. Det vill säga att du befinner dig i samma rum. Sen kan du då säga att jag håller ju inga föredrag i några större omfattningar. Det händer då och då i mindre sällskap och sådär. Men det är klart att jag tror ju väldigt mycket på att du behöver vara dig själv. Du behöver vara ärlig. Det budskapet du förmedlar ska vara faktabaserat. Sen gör det ju ingenting om du klarar av att få en avslappnad stämning i rummet. Det gör ingenting om du, men det beror ju på vilket budskap du kommer in med. Vilken är min viktigaste roll som programledare? Det är ju att få de som jag sitter i studion tillsammans med att vara bra. Det är mitt jobb. Och då kan man ju, jag kan ju gå in i en hockeystudio och jobba med fullständigt självgående medarbetare som ju bara kör. Som ju kan det här utan och innan. Liksom. Som inte vill repetera och som inte vill veta några frågor på förhand utan som kör sin grej. Men sen kan du få in någon som kanske är ny eller någon, du får in någon gäst eller få vederbörande att känna sig lugn, avslappnad och också att jag behöver ju vara nyfiken på den personen. Vad vill du berätta? Du har ju en kunskap som jag inte har.
Det är samma sak när du kommer till referatögonblicket. När jag kommenterar, refererar och jobbar tillsammans med en expert. Alltså bland de absolut jobbigaste stunderna som jag har framför tvn när jag själv sitter och tittar som användare kan vara vid min surfplatta också. Nej, men alltså det är när du har en referent som följer matchen och som säger sina iakttagelser från matchen och så kommer experten in och säger så här: ja, det är precis som du säger. Och då känner jag så här, nej men det är inte det som är, för det är inte referentens jobb. Den som refererar matchen som jag ju håller på att jobba med, framförallt när det är tv, ska komplettera det skeendet som sker. Den som gör det i radio ska referera exakt när, vad som händer när det händer. Inte varför. Vad händer när det händer. Inte varför. Det är referentens jobb. I tv kompletterar vi. Det vill säga i tv, när du gör en hockeymatch och så kommer ett skott från blålinjen som målvakten räddar och blockerar, då är det ju trist tycker jag om du i tv säger och upp till backposition, backen skjuter, målvakten räddar och blockerar. Det vill säga precis exakt det alla sett. Det behöver du liksom inte förstärka. Alltså, du behöver inte tala om det, men däremot kan du komplettera skeendet. Snyggt. Till exempel säga det var inte det hårdaste skottet den backen skjutit den här säsongen. Den räddningen behövde han inte förta sig på. Alltså sådär. Mm. Så att du liksom kompletterar istället för att... Mm. Och sen låter du experten komma in och ge förklaringen. Ge färgsättningen. I USA, color guy. Precis som att du har många år kvar i karriären. Men jag har hört dig lite andra ställen. Du har fått frågan, vad ska du göra efteråt? Jag vet om att du har whiskytunnor nu. Du har travhästar, eller har i alla fall jobbat med travhästar tidigare. Jag är delägare i flera hästar i olika konstellationer. Ja. Du har massa grejer på gång. Liksom. Hur ser du framtiden om 10-15 år kanske? Det är långt att blicka framåt. Jag har ju ett kontrakt som innebär att jag kommer köra några år till, garanterat. För mig är det viktigaste, och du pratade om passion förut, att ha engagemanget och nyfikenheten. Alltså livet är... Jag har fyllt 50, jag är 52 nu. En kompis i Göteborg gick bort i cancer när han var 48. Han höll på Everton förresten, jag tänkte på det när du sa Everton förut. Hans bästa kompis i Göteborg, vi har allsvensk tips ihop för övrigt. Hans kompis där köper fortfarande 2 årskort till IFK Göteborg med blåvita. Va? Men trots att min, alltså, en stol är tom, va? 48 år är en jävla... Det är alldeles för tidigt. Men ändå, en annan kompis, han slåss med njurcancer och kämpar med det, liksom med cellgifter och strålbehandlingar. Den innebandytränaren som har med byggt upp verksamheten har fått ALS, som ju är en vidrig sjukdom. Mm. Så att livet är så att när man... Alltså, ta hand om dagen, alltså. Gör någonting av den dagen som ligger fram. Och du som lyssnar på det här och är aktiv och det är med familj och det händer grejer och det är jobb och det är bam, bam, bam. Någon gång så tror jag det ändå kan vara, det kan vara på tunnelbanan, de som bor i Stockholm vet vad jag menar, på spårvagnen om man bor någon annanstans kanske, då finns det. Ta 5 minuter och liksom njuta av att vara en del av den här världen, hur jävligt och skitigt och eländigt det än är, va? Fan, de flesta av oss har det ändå helt okej, alltså, även om det är rörigt och vi vet inte hur parlamentet ser ut och världen är så otroligt orolig runt omkring oss och så vidare. Men det är utmaningar i familjeliv och allt vad det är, men försök att göra det, och det känner jag liksom är... Ja, men jag tycker det är så fint med de här påminnelserna. Det är nog på stora hela så är det självklart att stanna upp och njuta av tiden för alla oss, de flesta av oss, även de som kanske själva lider av sjukdomar eller har folk i närheten som lider av sjukdomar, har ändå helt okej, bortsett från de grejerna. Men man behöver höra påminnelser, och på ett engagerat sätt så som du gör, för det är det där du är just nu. Så jag tror många kan känna igen sig trots att de inte går exakt i dina skor. Dels det som du berättade tidigare med liksom familjen och sånt där. Och just det här att bara medan man lyssnar på det här, bara fasen, många kanske är på tunnelbanan på vägen till jobbet eller på pendeltåget eller i bilen. Och unna dig att säga hej till busschauffören när du kliver på bussen till exempel. Mm.
Och unna dig att säga till Timas, så långt fram tänker jag inte, för man behöver inte göra det, utan allt i den här prestationsvärlden också, att så här, vad är nästa, vad händer här efter och så. Stanna upp nu. Ja, det är nu. Det kan vara, men det är lätt att det blir lite som engelsmän skulle sagt var cheesy. Det blir lite för mycket, men alltså det är viktigt att ha det i åtanke, och det går fort när det kan vända och vara på väg åt fel håll, alltså det. Och vi behöver, sen är jag glad över att jobba med någonting som är sport och idrott också, därför att grejen är så här, i den världen vi lever i idag, det är inte så dumt att ha det i alla fall, för det är lite grann, även om med all vetskap om hur betydelsefull sporten är för så många, så är det ändå lite skönt att stänga av den här världsbilden som är utanför. Det är inte alldeles enkelt att ta sig an den, tycker jag. Nej, jag förstår det. Du, det finns 10 000 till saker jag skulle vilja prata med dig om. Som du märker så sitter jag här som liksom en liten pojke och bara lyssnar och tar in allting och bara inspireras. Så att det är superkul, och jag uppskattar den här tiden med dig. Så det är verkligen det är detsamma, stort tack. Detsamma. Så jag tänker att vi gör så att vi tar några avslutande, jag kallar det för avslutande snabba frågor. Jag lovar att försöka svara kort då. Du svarar så långt du vill. Försök. Men då får du stanna här. Lycka till. Ja. Jag har det gärna kvar här hur länge som helst. Vad slösar du tid på när du väl har tid att slösa? Vilket är typ den här perioden? Jag ser helst inte som jag vill slösa min tid. Den är lite för värdefull för att slösa bort, kan jag tycka. Däremot så går jag gärna. Häromdagen var jag på Stockholmsoperan och såg La Traviata, en god föreställning. Jag tycker mycket om att utnyttja kulturella möjligheter när tillfälle ges. Men slösa tid vill jag inte göra. Tiden är alldeles för värdefull för att slösa bort. Och operan var nog inte slöseri på tid. Nej, om du nej, det, så det, var, det var det samma svaret jag har fått hittills. Så vi går vidare. På tal om resultatbaserat. Jag är bara ärlig. Vad blir du imponerad av? Jag blir imponerad av människor som klarar av att leda andra i utsatta lägen. Jag var inne på det alldeles nyss. Eller jag vet inte om jag blir imponerad, men jag kan till och med, jag tycker det är förtjusande att följa människor som pekar ut en väg och som leder andra den vägen. Det tycker jag är, sen imponerad kanske det är att ta i, men jag blir glad över att följa den typen av människor. Vad funderar du på när du är själv? Jag vet inte om jag tänker så mycket. Jag lever rätt mycket i nuet ändå, tror jag. Så att jag är ingen grubblare sådär. Och jag är glad över att ha den egenskapen också, att inte tycka att allt var så otroligt mycket bättre förr. Lev i nuet och fatta att det är en samhällsförändring. Så är det. Det var så mycket bättre förr. Det är väldigt få saker som var bättre förr. Nej, men jag tycker och även om det var det, så jaha. Och ja. Ja, så säger du det. Men när tänkte du resa tillbaka då? Ja, men jag fattar inte riktigt. Alltså, jag menar, vi står ju här nu. Nu är det 2020. Vill du vara 1980, så vi hörs sen då. Du behöver inte säga vem, men det finns säkert någon på TV4 där som grubblar över att det heter användare istället för tittare nu. Ja, jag gör det i och för sig. Jag kan grubbla över det. Men samtidigt, okej, jag fattar ju det. För TV-tittningen håller ju på att ändras till att bli. Ja, jag köper det. Coolaste telefonnumret du har tillgång till? Du menar om jag har tillgång till... Oh. Jag vet inte. Det är inte det coolaste numret, men det är nog det viktigaste. Min mamma är snart 90 år och jag ringer henne 2 gånger om dagen, varje morgon och varje kväll. Och våra samtal inleds på samma sätt. Jag säger god morgon, hur har du sovit i natt? Respektive, jaha, då säger vi god natt då. Hoppas den här dagen har varit bra. Ungefär så. Det där var å andra sidan en av de bästa svaren jag har fått på det här. Så du revanscherar dig själv. Men vet jag, sen är det så här, jag ser på min yrkesroll så att jag har inget egenvärde i att morsa på stora. Jag tycker det är, jag är så glad över att det finns så många skickliga som bjuder på idrottsprestationer som gläder en nation. Eller en supporterskara, eller fans, eller medlemmar som tillhör en förening. Men därifrån till att jag... Nej, jag har ingen behov av att... Men jag är glad över att morsa på dem och sådär. Liksom. Men det är inte mitt jobb att vara glad över att vara polare med dem. Och när gjorde du bort dig rejält senast? Jag vet inte. Jag är inte bort, men däremot kan det vara så att jag kan, där kan jag grubbla för att komma tillbaka till det. Jag kan, om vi är ute ett gäng och käkar,
middag till exempel. Alltså det kan vara yrkesrelaterat efter att vi har gjort ett jobb ihop eller att man är ett gäng kompisar som är så här bla. Då kan jag fundera över, var det verkligen rätt av mig att ta upp den där frågan? Skulle jag sagt så där eller så kan det vara. Och så kan jag liksom jag kan som jag hade ett sånt yrke som jag skickade ett sånt där WhatsApp-meddelande liksom där 03:30 på natten liksom. Jag vill bara förtydliga en sak som jag hade sagt i diskussion för att inte bli missförstådd. Men göra bort sig riktigt så där, det vet jag inte om jag jag vet inte om jag gjorde bort mig på det sättet. En grej som bara sidospår. Jag är så jäkla imponerad av er som sitter i direktsändning och knappt använder fel grammatik heller. Alltså jag kan knappt prata här och jag kan klippa efteråt och det blir ändå fel. Men att ni så fort har så alltså behärskar språket på alla sätt och inte använder fel ord så ofta. Men tänk på det också att ibland blir det fel, va? Och grejen är att det är mänskligt. Vad röstar du på? Ja, det faller jag tillbaka till. Den politiska inriktningen har att inte vara... Jag är offentlig person inom idrotten och där håller jag mig. Liksom. Så däremot kan jag kan säga så mycket om röstandet att nej, jag pratar inte om det. Jag håller på rätten att vara hemlig på vad man röstar. En av de få sakerna fortfarande faktiskt som vi... Det har ingen människa med att göra så att säga. Ingen ser det därför att du går bakom en skärm alltihopa det där. Det är till och med nu så att vi ska, liksom det ska vara skärm när du plockar valsedeln så ingen ser det heller. Annars har jag alltid gjort så att jag har tagit en valsedel från alla partier som har haft en valsedel inklusive en helt blank. Just det. Och gått bakom. Och sen de som jag inte har använt, för det har jag bevisligen inte gjort av alla, de har jag tagit med hem och så en dokumentförstörare som jag kört där. Så absurd är jag på den punkten. Men jag kan säga, jag har inte varit trogen ett parti i samtliga, alltså jag röstar olika i de tre olika valen, det har hänt, och jag har inte haft samma röstsedel ilagd, alltså samma parti i de gångerna jag har haft möjlighet att rösta. Har du också rört dig från de två olika blocken under livstiden? Ja, och det är också spännande att kunna säga att blocken finns ju inte riktigt kvar. Nej. Men så det nu blir ju ännu mera liksom rörelse i. Men om du ser till de tre olika valen så är svaret på den frågan ja. Då behöver du inte finta så mycket heller för nu finns det inga block kvar så du kan liksom bara... Nej. Och jag tycker också att det är också så här att alltså 2020 ser det annorlunda ut än vad det gjorde 1970. Så är det. Talet, alltså det är så. Och då behöver man även etablerade tunga politiska partier behöver i sin egen alltså förstå det. När du lägger ner sen, då får du komma tillbaka så sitter vi och pratar politik. Ja, inte minst politik och kommunikation skulle du kunna prata om. Det kan vi göra. Årsinkomst. Det är den andra frågan. Ja, ja. Jag tror att det är cirka 500 000 skulle jag säga. Men jag har ju eget bolag. Och plockar ju då ut, och nu den lönen som är utplockad i bolaget för kalenderåret 2019 är nu ungefär 350-360 000. Det har med någon brytpunkt att göra och skatt och vad det nu är för någonting. Med det sagt, bolaget har en stark ekonomi. Jag är mycket nöjd med den tillvaron jag lever. Du låter som en koncernvd nu. Nej, men liksom, jag är så glad över att det jag har gjort yrkesmässigt har gett mig möjligheten att gå ner i arbetstid nu fast jag bara är 52. Och det tycker jag är en kolossal förmån. Och den är jag glad över att ha. Men det gör mig inte mindre motiverad och mindre engagerad och mindre påslagen bara när jag kommer till jobbet. För den sakens skull. Snarare tvärtom. Nu kommer han igen, vet du, övertänd. Ja, det är en lyx som du själv har byggt upp. Och det leder oss till absolut sista frågan. Du har ju varit med om så många. Men hur firar du själv framgångar? Jag tror att det är väldigt viktigt. När du är framgångsrik så är det viktigt att... Alltså, jag har lättare att ta en dålig förlorare. Alltså som förlorar och kastar racketar och är galen och blir arg och sparkar och slår och så vidare. Alltså på döda ting. Mm. Så som ett bord eller en stol. Än de som är dåliga vinnare. De människorna har jag oerhörda problem med. Ödmjukhet är en väldigt viktig egenskap tycker jag. Därför att det handlar om att du måste klara av att se... Det är den empatiska delen av att se hur andra har det. Det finns en förlorare på den andra sidan också. Jag tycker det är ganska fina ord att avsluta med. Och det tror jag har genomlyst hela samtalet med dig här. Ja, så, tack så mycket för... Jag är ännu en gång så glad att du har varit här. Och du finns ju på Twitter om någon vill följa dig. Där. Ja, det gör jag. Jag heter... jag finns som Lars Granqvist. Lasse GPAB. Mitt bolag, Granqvist Produktion Aktiebolag. Lasse GPAB. Finns på Twitter. Men det finns också ett som heter bara, men det är inte jag. Det finns någon sån här fake-konto också. De som skickar dit får inga svar. Nej. I alla fall inte av mig. Nej.
Gå in och följ Lasse. Och det är också min mailadress faktiskt. LasseGPAB@gmail.com. Om ni vill säga någonting till Lasse. Och sen så ska ni kolla på SHL och alla möjliga grejer som kommer på TV4 och C-more här. Ja, men ni ska titta på det ni vill se och ni ska som användare göra det i alla möjliga och omöjliga miljöer. Jag vet, jag har, och glöm inte Allsvenskan heller. Jag vet att vi inte sänder det, men så är det. Det är, rättigheter kommer och rättigheter går. Det kommer, vi får se. Så är det. Vad som händer. Om inte det är någonting mer så ska jag låta det gå. Vi har redan dragit över tiden. Jag tackar för att jag fick komma. Tack för kaffet och en underbar miljö. Tack själv. Frågan är, när rör sig bollen? Ja. Vi stänger ner. Ciao. Det är lugnt, vi vinner. Zetterberg går över röd, Zetterberg går över blå och Henrik Zetterberg skjuter inte i mål. Men det gör ingenting, för matchen är slut och Sverige har svarat för svensk ishockeys kanske största vändning genom alla tider. Vänt 1-5 i Helsingfors mot Finland i en VM-kvartsfinal till seger med 6-5 efter en insats som bär bragdens stämpel. Och alla svenska spelare inklusive Tommy Salo åker in och omfamnar Mikael Tellqvist, en av många hjältar. Jag är fullständigt färdig, LG. Det som har hänt här i Helsingfors kunde inte hända. Det var omöjligt, det är omöjligt. Först Salt Lake City och nu det här. Jag tror jag ger upp. Jag slutar med det här, Jansson. Det går inte att hålla på. Det går inte att hålla på. Det går alldeles utmärkt. Ja, jag fortsätter nu.